Så, då kommer vi till en video där vi ska titta på de särskilda platserna som finns och vad som händer där. Det finns på baksidan av varje karaktärsblad så finns det en sammanfattning av allting som man behöver veta. Här står det till exempel vad som händer i hembyn, vad man kan göra i magiska universitetet och så. Vi ska titta snabbt på det. Hembyn. Här kan man gå till handelsboden och ta 3 stycken kort och köpa de som man vill av dem. Och här, stjärnorna står rätt. Ta ett magiskt föremål istället. Blanda sedan om draghögen. Då får man dra ett magiskt föremål. Det här är mästarsvärdet. Man tackar jag. Och sen blandar man om föremålshögen där. Det ska vi inte göra nu. Hembyn, där kan du köpa saker i handelsboden. 3 föremål. Du kan också vila. Stå över en omgång och så får du 3 KP och 3 magipoäng. Återställs. Magiska universitetet. Där kan du lära dig magi. Betala 3 flux och så väljer du en av de 3 översta besvärjelserna. Träna magi. Det här är en bra grej. Då väljer man en besvärjelse som man vill träna på. Och sen så betalar du fluxkristaller. För varje fluxkristall du betalar så får du slå 2 tärningar. Så kanske betala 5 fluxkristaller för att slå 10 tärningar. Då får du plocka upp så mycket tärningar hittar liksom och slå dem. Och hoppas att du får sig triss i 4 eller högre. Så levlar du. Kan sälja magiska föremål. Det står mer beskrivningar. Soldatskolan, där kan du träna på 2-handsvapen och avståndsvapen på samma sätt som med besvärjelser. Man kan vila och få kroppspoäng och magipoäng. Svärdsmästarens akademi, träna på 1-handsvapen, jättebra. Och få tillbaka kroppspoäng och magipoäng också. Sen har vi här Gyllene trädens dal och Dvärgavalvet. När man kommer dit första gången och är hjälte så får man vända upp 3 magiska föremål och välja ett av dem. För dvärgarna och alverna är så glada för att du kämpar mot den onda trollkaren. Så de vill hjälpa dig på det viset. Det kan du göra 1 gång i dvärgvarvet, 1 gång i Gyllene trädens dal. Och du måste vara hjälte för att du ska kunna få något sånt. Du kan också, ja, det finns andra saker du kan göra där, står beskrivet. Varje gång du lämnar en särskild plats så får du dra ett uppdrag som då hänger ihop med den platsen. Här är du i soldatskolan. Då kan du inte ta det här uppdraget som är att leverera till soldatskolan. Däremot, om du hittar någonting som är från soldatskolan. De här uppdragen bläddrar man bland som vill. De är öppna. Här. Äntligen. Brev till staden. Från soldatskolan till magiska universitet. Kanske man tar den och så går man.